Inlägget nickas undan utav Oskar Persson, går till Vecchia. Vecchia som kan utmana, prova med skott i mål. Stefano Vecchia gör 1-0 för Brommapojkarna i den 30:e minuten. Ett skott som tar på en Sirius försvarare och ställer målvakten Andreas Andersson. Och Stefano Vecchia gör sitt fjärde mål den här säsongen i Superettan. Så här såg det ut när han gör 1-0. Via, tror jag, nummer 4, Oskar Perssons ben. Men det viktigaste för BP:s del är ju att bollen...